Marcus, det är någonting med dig och mig som jag hoppas, eller som jag vet, att du också känner. Yeah. Och jag hoppas verkligen att du vill fortsätta att spendera resten av den här sommaren med mig. Det är självklart. Det är inget annat svar. Kom. Jag har faktiskt skrivit en brev till dig. Ett brev? Ja, som jag vill att du ska läsa. Du får läsa det högt. Okej. Mm. Varsågod. Elin, sommaren närmar sig sitt slut och tiden har gått fort. Det är en sommar som knappt går att beskriva med ord. Men låt mig göra ett försök. Jag ska vara helt ärlig nu. Jag såg dig på avstånd. Det var första gången jag fick se hur vacker du är. Det gick med bestämda steg, men det kändes som att jag inte kom fram. Jag gick och gick, men kom endast några korta steg. Och allt jag ville var att få stå nära dig och se på dig med ett stort leende. Till slut stod jag med armarna om dig i vår första kram och närkontakt. De enda orden jag fick fram var, hej, vad fin du är. Jag hade så gärna velat berätta mer, men rädslan och nervositeten tog över. Du överraskade mig. Du tog med mig på vår första dejt. Jag var så stolt och glad att just jag fick chansen att lära känna dig först av alla de andra killarna. Jag kände mig som bäst i världen. Men jag kommer ihåg känslan när jag gick mot vår första dejt. Rädslan och nervositeten var tillbaka och jag var inte längre bäst i världen. Men lika fort som känslorna kom, lika fort försvann de när jag fick se dig gåendes nedför slottstrappan mot mig med det finaste leende som jag någonsin har sett. Det leendet fick mina obehagliga känslor att finna. Och istället stod jag där lugn och glad. Aldrig tidigare hade jag träffat en så fin och underbar människa. Det var i den sekunden jag kände, shit, jag kommer fan bli kär. Den känslan gjorde mig så jävla rädd, men på samma sätt gjorde den mig glad. För det här var något som jag länge hade drömt om. Och fan så rätt jag hade. Elin, du förstår nog inte hur mycket du betyder för mig och hur jag känner för dig. Du är personen som jag inte trodde fanns. Du är den vackraste jag har sett. Ditt fina blonda hår som ligger vågigt längs din rygg. Ett leende som får mig att smälta och en charmig smilegrop. Som får mig att snittra. Din personlighet är amazing. Du är smart, du har en otrolig energi och glädje som får mig att skina. Det vill jag vara med resten av mitt liv. Och jag älskar dig. Du visar mig något som ingen annan någonsin har gjort. Du har visat mig efterkärlek, trots att vi har haft oddsen och fördomar mot oss hela tiden. Och tankar och känslor som får oss alltid rädd. Därför vill jag säga att fördomar är till för att brytas. Och jag vill visa hela världen vad jag tycker om dig. Och att jag inte är någon sommarflört. Men det jag vill fråga dig, Elin. Elin Haslund. Vill du gifta dig med mig? Det är klart. If you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do. You probably never loved someone like I do. Nej, men det känns... Ja, alltså jag har fortfarande inga ord. Jag är modest. Jag tror att jag och Elins framtid kommer bli så jävla bra, i alla fall, och vår framtid. Om jag ska sammanfatta hela det här äventyret